Jaha, då går vi in på dagordningens punkt. Ja, en ordningsfråga. Jag vill bara fråga presidien, hur många är vi resberättigade? Alltså, vi startade igår med 200, sen har varit 222, sen 225 och nu är 226. Hur många är vi egentligen som har rätt att rösta? Idag är vi 229 röstberättigade på kongressen. Folk kommer att gå. Ja, då går vi in på avsnittet om försäkringar. Och då är vi på punkten 36. Det handlar om motionerna 48 och motion 49. De står på samma dagordningspunkt, men de har varsitt utlåtande, så vi kommer att behandla varje motion för sig. Så vi börjar med motion 48 helt enkelt. Och där lämnar jag naturligtvis ordet fritt, och då har jag en talare anmäld, och det är Thomas Wahlström från Region Norr. Tack. Ordförande, kongresskamrater. Jag ska tala kring motion 48. Jag ska börja och prata om den första att-satsen som jag skriver. Jag delar delvis förbundets svar, men att nöja sig med att få motionen besvarad gör inte den här försäkringen något bättre eller förbundet eller medlemmarna något bättre. Om jag tar ett litet exempel. En kvinna blir gravid. Hon blir jätteglad då. Och så när hon lämnar sjukhuset, så kom hon där i svängdörrarna som sjukhuset brukar ha. Och så händer någonting där. Alltså, hon tappar barnet eller hon halkar eller någonting händer som fäller på utsidan av sjukhuset. Det jag menar med det här det är att vi har en jättebra försäkring. Det är inte så. Men just den delen från att kvinnan blir gravid till att barnet får personnummer, så är det inte så jättebra, tycker jag. Det här systemet, eller det här, det är inte så bra för medlemmar. Och vi tappar också medlemmar, och så blir det svårare att värva dem. För att det som är viktigast i livet, det är ju barna. Och när man får barn, så ser man ju till att barnet har den här försäkringen. Att barnet är verkligen försäkrat. Och då är ju tyvärr väldigt många som väljer ett annat försäkringsbolag. Och så tecknar de alla andra saker där också. Det var första att-satsen, prata kring den. Men den här andra att-satsen, vad gäller försäkringspaketet, som sagt, som jag sa tidigare, så är det bra. Men de här privata försäkringarna som finns, jag har tittat lite grann och jag tycker det ser ut som att de privata försäkringarna, de utvecklas hela tiden. Och inte alltid att det blir dyrare, utan den försäkringen kan bli bättre utan att premien höjs.
Ja, och jag är övertygad om att vi som förbund kan pressa priserna och utveckla den här försäkringen som vi har ännu bättre. Förbundet håller med i motionen, men bifaller inte. Och då tar jag det som att förbundet är nöjd som det är, och att det här inte är någon prioriterat arbete. Så anser inte jag man ska arbeta. Utan vi är bäst. Det ska vi alltid tycka och alltid vara. Vi ska hela tiden utveckla vårt förbund till att vara bäst. Ingen annan ska vara bäst, bara vi. Och vi ska vara hela tiden sträva efter att vara bäst. Så att då kan man inte skriva att motionen är besvarad. Utan jag yrkar bifall till motion 48 i sin helhet. Tack. Jag har ingen ytterligare talare anmäld. Jag lämnar ordet till förbundsstyrelsens föredragande. Varsågod. Presidium, kongresskamrater och gäster. Motionären vill att förbundet ska utveckla och förbättra försäkringspaketet. Vi delar fullständigt motionärens åsikt i frågan, och det är något som vi jobbar ständigt med. För det här är viktigt för oss, och det är viktigt att jobba på att förbättra. Och det är därför som vi har valt att besvara motionen, för att vi jobbar så aktivt just med det här. Det är något som kommer upp ofta och är viktigt. Medlemsbarn är framtagen tillsammans med Folksam. Och den vi har idag, det är den produkt som vi får för det priset vi har. Och i vårt försäkringspaket finns idag grupplivförsäkringen. Den är till för om det värsta skulle hända. Att ett barn dör. Och det är även skydd under del av graviditeten. Medlemsbarn, det är en större försäkring som vi tittar på också. Men det är svårare att komma fram till ett resultat nu. Men vi jobbar med det. Och det är därför vi har valt att besvara frågan, eller motionen, förlåt. Så därför yrkar jag på bifall till förbundsstyrelsens utlåtande och avslag till Thomas Wahlströms bifallsyrkande till motionen. Tack. Ja, vi har en talare på väg fram. Vi avvaktar något. Då lämnar jag ordet till Joakim Wallin, Region Syd. Varsågod. Presidium, medlemmar, åhörare, besökare. Mitt är ju att vi beviljar, eller blir bifall på både bisats, eller bisats, sats 1 och 2 i 48. Jag kan dra en liten historia här. Den 21 februari i år halkade jag hemma på gården. Ramlade ner och fick en frusen skuldra.
Jag tog kontakt med Folksam dagen efter och har fortfarande inte hört någonting från dem. Vi har varit i kontakt med dem via e-mail och sådana grejer. Så att nu tycker jag nog att vi ska kunna få lite bättre service, kan man väl kalla. Man får gärna tänka på att Folksam hade inte funnits för att inte vi hade funnits. Tack för ordet. Ja, tack för det. Lena och Genemark. Presidie, kongresskamrater och gäster. Joakim Wallin, han har belyst någonting som är väldigt allvarligt. Att inte få ett svar. Det tycker inte jag att du ska acceptera. Utan kontakta din försäkringsinformatör på din arbetsplats. Och gemensamt kontakta Folksam. Det är inte okej. Jag har faktiskt ett annat exempel. Och det är en arbetskamrat till mig som är här nu. Jag hoppas det är okej att jag drar det. Hon hade riktigt otur. Förra året när det var lite halt. Så var hon en av de personerna hemma. Som halkade illa när hon åkte till jobbet. Men hon kämpade och tänkte att det går nog att jobba lite. Hon kom in till mig, jag var på fackexpeditionen den dagen. Och nästan grät. Hon hade väldigt, väldigt ont. Och jag frågade om hon kunde röra sin arm, men det kunde hon inte. Så jag ringde in till sjukhuset och till akuten. Och de ville att hon skulle komma in omgående. När hon kommer fram till akuten, vad händer då? Jo, hon halkar. Slår i bakhuvudet och svimmar. Vid ambulansintaget. Då fanns det ju snabb hjälp att få. Men tack vare att vi är försäkrade i Folksam. Och det är bra försäkringar vi har. Det här var två olika saker. Så Folksam fick strida lite med sig själv för att lösa frågan om ersättning. Men hon fick ersättning sen. Och det är tack vare att vi har en bra försäkringspaket. Och det kan alltid bli bättre. Och vi jobbar väldigt aktivt på det. Men just när det gäller att besvara så är det inte att vi låter det vara som det är. Utan det är att vi jobbar aktivt med det. Och det är viktigt att tänka på också att vi gör. Så därför så yrkar jag för bifall till förbundsstyrelsens utlåtande och avslag till Thomas Wahlström och Joakim Wallins bifallsyrkande. Tack. Tack för det. Ingen ytterligare talare är anmäld. Är kongressen redo att gå till beslut? Ja. Svaret är ja. Då ska vi se. Då har jag fått in förbundsstyrelsens förslag som är att besvara motion 48. Och jag har fått ett förslag från Thomas Wahlström om att bifalla motion 48 och från Joakim Wallin om att bifalla motion 48, första och andra att-satsen. Är förslagen rätt uppfattade? Svaret är ja. Då ställer jag helt enkelt förbundsstyrelsens utlåtande mot bifall till motionen. Kan den propositionsordningen godkännas? Svaret är ja. Är det kongressens mening att bifalla förbundsstyrelsens utlåtande? Är kongressens mening att bifalla motion 48? Jag finner att kongressen har beslutat enligt förbundsstyrelsens utlåtande. Sen har vi också att behandla motion 49 på den punkten. Där har jag ingen talare anmäld. Är kongressen redo att gå till beslut i den frågan? Svaret är ja. Då föreligger det bara förbundsstyrelsens utlåtande som är lika med bifall till motion 49. Kan det också bli kongressens beslut? Ja. Svaret är ja. Ja. Förlåt, ja visst, Pauli. Då vill jag bara meddela kongressen att efter det här beslutet så kan jag gladeligen meddela att den försäkringen har trätt i kraft. Okej.